Varmt välkomna i alla fall ska ni vara till det här webbinariet med titeln då Utrikesfödda på folkhögskola. Metoder och berättelser. Mitt namn, den här stressade versionen som står här och försöker låtsas som att allt känns bra, heter Tor Eskersson och jag är kommunikatör här på Folkbildningsrådet. Och nu har vi då ungefär en och en halv timme, minus fem minuter kanske, framför oss. En liten paus ska vi hinna med också. Och ni kommer att få träffa flera riktigt spännande panelister som kommer att berätta och fördjupa på vårt tema. Men vad handlar det här om då? Jo, grunden i allt det här det är FAMN-projektet. Och FAMN, det står för folkhögskola som arena för metodutveckling med nyanlända. Och FAMN, det är ett ESF-projekt som har genomförts på fem olika folkhögskolor. Det är Eslöv, Hagaberg, Strömbäck, Dalsland och Marieborg. Med Folkbildningsrådet då som projektägare. Och nu finns alltså en omfattande metodbok som försöker svara på frågan: vad är det vi gör när vi gör det? Alltså, vi vet att folkhögskolan är bra på att möta olika grupper. Och folkhögskolan är bra på individuell anpassning. Det vill säga att möta människor där de är. Och båda de här sakerna är speciellt viktiga när folkbildningen möter nyanlända. Alltså människor som nyligen har kommit till Sverige. Men vad är det folkhögskolorna gör så bra och hur kan vi utveckla och sprida det? Nu så är det i alla fall hög tid att sätta igång och jag kommer få sällskap här i studion fysiskt av Lina Östlund som har varit projektledare för FAMN och som jobbar här på Folkbildningsrådet. Du får komma in i bild. Hej. Och också då digitalt via högre makter, jag vill säga, av Ulf Wallin som har varit senior advisor för FAMN-projektet. Och så ser han ut. Och nu så kommer den här spännande utmaningen då. Vill du ha höger eller vänster? Vänster blir jättebra. Vänster blir jättebra. Och då kommer du märka att du hör dig själv lite efteråt på ett skärmigt sätt. Välkommen hit i alla fall Lena och Ulf. Tack. Och jag tänkte fråga er, det är ju lätt att tänka att embryot till det som blev FAMN kommer från den extraordinära situation som Sverige och världen befann sig i 2015 när så många människor befann sig på flykt och snabbt då behövde nya vägar till en möjlig framtid. Och det är också precis där som bakgrundskapitlet om FAMN tar sin början i metodhandboken. Men om ni skulle berätta och beskriva med egna ord då, hur börjar egentligen den här resan? Alltså hur kom FAMN-projektet till? Ja, det var egentligen en relativt lång resa faktiskt, för den började faktiskt innan 2015 då vi fick 163 000 som kom och av dem var 37 000 ensamkommande ungdomar. Och det var ett projekt som vi arbetade med i upprinnelsen i Skåne men som spreds över landet som heter Folkhögskolespåret. Och det handlade om att ge möjlighet för ensamkommande ungdomar att bo och studera på folkhögskola. Det tog sin tid innan det började snurra, men vad vi upptäckte då var att många folkhögskolor startade egna grupper med de ensamkommande. Och det gjorde att de blev inte så bra integrerade på skolan. Och skolorna var inte alltid heller så jättevana att ta emot nykomna utrikesfödda, utan det behövdes lite extra stöd och stödpersoner och sådana saker. Så det var en linje så att säga. Och den andra linjen, den var att det här gjorts en utredning kring vad som hände med alla ungdomar som kom 2015. Och då visade det sig att många av dem fastnade på språkintroduktionen och blev för gamla.
för att kunna gå vidare i studier. Och då kom det från ESF en utlysning som handlade om att man skulle göra någonting för unga utrikesfödda på både folkhögskola och inom skolan. Så då blev det så att Folkbildningsrådet och också då Sveriges kommuner och regioner, SKR, sökte två stora projekt. Vårt heter FAMN och deras heter IMPROV. En gedigen bakgrund. Och då kanske jag riktar nästa fråga till dig. FAMN-projektet hade fyra övergripande målområden. Att rekrytera nyanlända, att inkludera unga nyanlända i folkhögskolans kurser, speciellt då allmän linje, att etablera unga nyanlända i vidare studier eller arbete och att sprida information om projektets resultat till folkhögskolor och övriga intressenter i samhället så som vi gör precis just nu. Kan du berätta lite då, hur arbetar ni med de här målen och vad var lättast kanske, vad var svårast? Absolut. Om vi börjar med första då, som handlar om att rekrytera deltagare in i projektet, så hade vi som mål att få in 210 deltagare och vi landade på 222. Så med andra ord så gick det väldigt bra. Och när vi tittar tillbaka och när vi resonerade under projektets gång vad som var mest lyckosamt, så var det framförallt när deltagare pratar med varandra och sina vänner, alltså mun till mun så. Och sen jobbar vi också mer strukturellt med rekrytering, alltså enligt en samverkansmodell. Och det var lite mer utmanande. Så att det var väl kort om själva rekryteringen. Men om vi går över till etablering, som egentligen handlar om pedagogiska metoder och hur man... Förlåt, sa jag fel nu? Inkludering. Inkludering heter det. Att inkludera deltagare i vår utbildning. Så hade vi utmaningarna att faktiskt se att vi jobbar med metoder på våra folkhögskolor. Och att komma över den här pucken att dokumentera. Och då gjorde vi så, Ulf och jag, att vi åkte ut till alla folkhögskolor. Och tillsammans spånade på hur man jobbar och försökte identifiera vad metoder kan vara. Och då tog det fart. Och sen jobbar vi vidare med att diskutera hur dokumenterar vi det här på bästa sätt. Och väldigt mycket tillsammans med våra utvärderare. Och när vi landade i det och vi fick en instruktion så kom vi över den pucken. Och vad som har varit bra då när det tog fart och vi har kommit på hur vi ska dokumentera. Det var ju verkligen responsen från lärarna. Att de kände mig. Det här ger oss verkligen någonting och vi kan dela med oss kollegor emellan. Mm. Jag tänker så här nu, att precis som om vi var piloter på ett flygplan, så ska vi försöka flyga in lite tid. Och det betyder att det här segmentet med er, mina två favoritpersoner på jorden, jag lovar, blir lite kortare än vad vi hade tänkt från början. Så därför tänkte jag att vi hoppar till den roligaste frågan. Som är vad som personligen för er ni tyckte var roligast eller kanske vad ni blev mest positivt överraskade av under FAMN-projektet. Och vi går ut i cyberrymden och ser om Ulf är där och har ett svar. Ja, cyberrymden svarar här. Ja, det som var inte överraskande kanske, men som slog oss, det var att det var ett så stort engagemang från alla skolorna som var med i projektet. Det var en fantastisk uppslutning. Alla var på alla möten i princip. Och överhuvudtaget en entusiasm, även om vi i början hade lite svårigheter och frågetecken omkring oss. Men jag tror det var bra att vi inte hade för många färdiga lösningar att slå huvudet på folk. Utan så att vi tillsammans kom fram till de här modellerna och metoderna vi har jobbat med. Va? Och det tror jag det är samverkansjobb som har gjort att det har passat för folkhögskolan och folkhögskollärarna på ett annat sätt. Att vi slår metoder i huvudet på folk. Och det är en liksom bibel som vi plockar färdiga metoder ur. Va? Så det tycker jag var det viktiga. Och Lena, vad skulle du säga
om vi tänker oss den största lärdomen kanske som du tar med dig från projektet? Ja, då känner jag att, Ja, lärdomar att jobba strukturerat med metodutveckling och få ett stöd i strukturen. Att vi har hittat genom projektets hela arbetsgång så hittar vi en modell för metodutveckling som man faktiskt kan använda mot olika typer av målgrupper. Och den modellen handlar om att jobba en förändringsteori som vår utvärderare kommer att prata betydligt mycket mer om längre fram. Men det handlar om att sätta effekter och hur ska vi jobba för att nå effekterna. Vi jobbar med att dokumentera in kvalitetshjulet, vi jobbar med berättelser och vi jobbar med kollegialt lärande. Så att vi hittade en modell, det tycker Ulf och jag och även våra skolor var väldigt starkt. Och sen kommer jag ihåg första skolan vi besökte, Ulf. Så var vi på Marieborg och så satt vi och småpratade. Och då sa Marieborgs personalen där från Marieborg. Försök nu i det här projektet få fram vad som är speciellt med folkhögskola. Och det där fastnade hos oss. Så att det tänker jag också är väldigt roligt att vi har fått in Ro Tyson och kompletterat med berättelser där vi faktiskt synliggör folkhögskolans särart. Det kommer fram lättare där än i en krass metodutveckling än kvalitetshjulet. De kompletterar varandra. Och sen har vi lärt oss att driva nationella projekt allihopa i det här projektet. Och nu lär vi oss hur det är med ljud och webbsändning och sådana här saker. Ulf, säger något där. Vi ska se om det låter i örat nu då. Nej, det gör jag inte, men jag vill säga webbsändningar fick vi syssla mycket med i projektet. Vad som slog projektet när vi var en bit på väg, då kom pandemin så det bara brakade om det. Och då fick alla folkhögskolor ställa om undervisningen för en alltså i förväg eftersatt grupp. Och det var en utmaning. Och det var lite svårt för en del av dem, men där vände många folkhögskolor ut och in på sig själva. För att hitta lösningar så att ungdomarna ändå fick det stöd de behöver genom att ha promenader i parken med undervisning samtidigt och alla möjliga lösningar. Så att vi lyckades tillsammans allihop att driva igenom projektet med i princip helt digitalt. Alla möten, allting var digitalt. Så det var något nytt och samtidigt väldigt utmanande. Och om vi förtydligar nu, Malin säger jag, det är hon som sköter ljud och bilder. Om vi går till den stora bilden en gång, så ser ni här att här har vi liksom den här metodhandboken, tjocka, över 300 sidor. Och sen har vi också själva slutrapporten. Och beskriver själva projektarbetet. Precis, och allt det här finns ju att beställa eller ladda ner på Folkbildningsrådets hemsida. Men nu gör vi så här att vi går vidare i sändningen och jag lovar att vi får göra ett specialpoddprogram eller någonting och prata mer med er två. Men the show must go on. Så att jag tackar er så nu och så får ni skicka in nästa gästgäng helt enkelt. Och då kan det bli lite roddande här i studion som det heter när vi ska byta plats på de olika medverkande. Så under tiden det sker så passar jag på att berätta att vår nästa gäst då är Niga Hamasor som är utvärderare på Veta Advice. Jag kom in. Hej. Jag berättar precis om dig. Ja. Och som då är den som har utvärderat FAM-projektet. Så välkommen till det här strålkastarljuset. Mm. Tack så mycket. Vi kan väl börja med att du berättar lite om dig själv. Mm. Vad gör en utredare egentligen? Precis. Jag är statsvetare i botten och medgrundare till företaget Veta Advisor som då har fått i uppdrag att utvärdera FAM-projektet. Så att i det här sammanhanget är jag utvärderare. Och jag tänkte på det faktiskt att jag googlade vad är en utvärderare, vad gör en utvärderare? Och fick fram någon text om att
utvärderingen, noggrann efterhandsbedömning av verksamhet och dess resultat, vilken tänker spela någon roll i praktiska beslutssituationer. Och det kan väl stämma till viss del, men samtidigt så är det ju mycket annat. I det här fallet så har vi jobbat både med processstöd och en formativ ansats och varit lärande utvärderare, där vi har varit väldigt nära projektet men ändå haft lite den här kontrollfunktionen och det här kritiska förhållningssättet. Så att det handlar ju liksom att följa upp och skapa någon form av underlag för att då projektet kan liksom styras åt de målsättningar som man har satt. Och då jobbar vi med lärande utvärdering. Mm. Och då kan jag ju ställa liksom en ganska tydlig följdfråga. Ja. Vad menas med en lärande utvärdering? Vad är det för någonting? Ja, precis. Det kanske det finns. Det skulle vi kunna ha ett helt webbinarium om vad som är en lärande utvärdering och vad som är förändringsstyrning. Men jag kan väl liksom, jag tycker att det är viktigt att gå tillbaka liksom till botten. För vår del på Veta så handlar det om att vi vill kunna bidra till ett jämlikt samhälle, och vi är ganska ödmjuka inför den uppgiften. Och då handlar det om att vi vill stärka våra uppdragsgivares handlingskraft. Och det gör man ju oftast inte genom att komma in i efterhand och skriva en rapport och säga tänk på det här till nästa gång. Utan det viktiga är att man är med liksom under tiden ett projekt pågår, men i det har liksom fokus på att skapa nytta, skapa användbarhet, alltså i de underlag och rapporter och presentationer som man tar fram, och också skapa någon form av acceptans för utvärderarrollen, därför att resultaten behöver ju tas emot för att skapa nytta. Så att då jobbar vi mycket med interaktivitet, att vi liksom planerar mycket tillsammans, så att vi designar utvärderingen utifrån liksom hur komplex verksamheten är och vad finns det för behov och hur kan man komma in. Så att det är ju så vi har jobbat i det här projektet, och då har vi jobbat med att ta fram liksom en tydlig analysram, en förändringsteori. Men också med enkäter till deltagare, med fallstudier, med lärseminarier som jag tror att har varit den viktigaste delen liksom, eller som har fyllt en viktig funktion utifrån vårt perspektiv kopplat till det här med lärande och nytta. Spännande. Fanns det några liksom stora utmaningar som du kunde se i utvärderingsuppdraget i projektet som helhet, att det här var extra svårt? Ja, alltså även där så blir det att nu är det en stund sedan jag utvärderade och projektet avslutades, och det har ju jag jobbat med många andra projekt emellan, men gick tillbaka och kollade, och då inser jag att det var ju ganska förvirrat i början. Jag tror att Lena nämnde det lite av de stora, att det var lite otydligt och vad är liksom vadet. Och då jobbade vi med andra projekt, och då vet jag att det var någon ifrån projektparaplyet i Värmland, i Karlstad, som myntade ett begrepp som var vad är det vi gör när vi gör det vi gör. Just det. Och då ville vi liksom också ha svar på det. Vad är det ni gör? Vad är det ni ska göra i det här projektet? Och då visade det sig att det fanns en viss förvirring även liksom inom projektet. Och då var det väldigt viktigt för oss att snabbt etablera en tydlig struktur, en analysram som också har syfte att liksom skapa någon form av kommunikationsunderlag och skapa en samsyn inom ramen för projektet. Så då jobbar vi med workshops och tar fram den här förändringsteorin. Men just den här förvirringen. Men sen var det ju den här omvärldskontexten som Ulf var inne på här också. Både liksom gymnasielagen, Arbetsförmedlingen som organisation som påverkar liksom skolorna och folkbildning generellt, men också pandemin såklart. Så att det var ju stora utmaningar som projektet behöver förhålla sig till. Och då får vi också i utvärderingsarbetet anpassa oss efter det. Men sen hade vi ju också just förankringen. Den var ganska svag på skolorna. Det var ju en projektledare som var med och som på ett ungefär visste vad den skulle göra. Men inne på skolorna var det också lite otydligt, att rektor hade kanske signat upp för det här uppdraget eller var med och var delaktig i projektet. Men det var fortfarande lite otydligt. Vad är vår roll? Vad ska vi göra? Vad ska våra kollegor göra? Behöver vi projektteam kring det här på varje skola? Eller är det projektledaren som driver detta? Så det var väl liksom vissa delar
i det här som var otydliga i början. Men också den här omvärldskontexten såklart, som har varit stora utmaningar för projektet. Och jag såg, när jag tittade i metodhandboken då, så står det en hel del om förändringsteori. Ja, precis. Ja, vad är det? Varför är det viktigt? Ja, det är väl lite det jag varit inne på här nu, att just sätta den här tydligheten, att lyfta fokus från vad vi ska göra till vad vi ska nå. Och då skapar man liksom en analysram. Och det handlar om att det är liksom ett verktyg för verksamhetsplanering, för projektplanering, och tydliggöra det. Men som jag sa tidigare så har vi också, den har ju också ett syfte i att skapa liksom ett underlag för kommunikation och implementering. Att man faktiskt kan kommunicera den här bilden kopplat till vad är det vi ska nå på lång sikt och vad är det då för att nå de här effekterna, vad är det då vi behöver liksom uppnå på kortare sikt? Och vad är det för aktiviteter vi behöver genomföra för att se till? Och vad behöver vi då för resurser? Mm. Så att det blir också ett verktyg för att kunna prioritera. Just det. Kopplat till vad man vill uppnå. Och vi tog fram en sån tillsammans då med projektet i workshopform. Och då var ju alla projektledare med också. Men den landade, och då säger jag att det finns ju en förändringsteori på individnivå, på verksamhetsnivå och på strategisk nivå. Och det är också väldigt viktigt för det strategiska arbetet. Att vi står här idag och det finns ett spridningsarbete kopplat till det. Handlar ju om de effekter som man vill uppnå genom ramen för projektet på lång sikt. Mm. Så att det kan fortsätta även efter. Mm. Så det är verkligen liksom det. Men sen är det också en viktigt verktyg för att tydliggöra definitioner, begrepp. Vi pratar om utrikesfödda. Jag är utrikesfödd. Sen har vi nyanlända. Vilken målgrupp är det vi pratar om här egentligen? Så att man tydliggör målgruppen. Och för vem är det förändringen? För vem är det vi vill åstadkomma förändring helt enkelt? Mm. Så det var det vi liksom fokuserade mycket på i början. Mm. Och då blir det väldigt mycket tydligare i projektet också, även för medarbetare och projektledning och för alla involverade i projektet. Mm. Spännande. Det är mycket i projektet som handlar om att vi ska kunna leva vidare och att det liksom finns metoder för metoder helt enkelt för Precis. Att liksom hitta och organisera. Jag tänkte också på två andra koncept, och du kan ha varit inne på den redan, men jag blir liksom nyfiken på en ytterligare definition, för de verkar viktiga, och det är ju det här med kvalitetshjulet, just det. Och det står en hel del om, och också såklart kollegialt lärande. Mm. Kort, vad kan du säga om det? Ja, lite kort, annars ni får läsa metodrapporten, där står det mer utförligt. Men det kvalitetshjulet är ju något som man använt i FAM och handlar ju då om att utveckla att man bygger på en kontinuerlig utvärdering, man testar och prövar, och det i sin tur leder till att man får en prövad och beprövad erfarenhet inom ramen för projektet, att man liksom kan bygga liksom vidare på ett större underlag som kan kommunicera så att man gemensamt kan reflektera kopplat till hur blev det, så att man hela tiden systematiskt jobbar med att dokumentera metoderna, följa upp metoderna, men också i det här uppföljandet, det var där liksom vår roll som jag tror var viktig i det här, att vi var lite den här kritiska vännen och frågade ofta hur blev det. Annars så landade man ofta i metodbeskrivningarna i början kring vad man gjorde. Ja, men vad ledde det till? Och vad ska vi ta med oss till nästa varv och nästa jul? Och så hade vi i projektet liksom ett jul för varje termin. För att gå igenom vilka metoder ska vi behålla? Vilka ska vi fortsätta utveckla? Vilka upplever vi vara klara? I form av att man faktiskt kan testas av andra verksamheter i projektet. Eller av kollegor. Och då kommer vi in på det här kollegiala lärandet. Mm. Och det är inget... Det finns kanske inget liksom enhetligt begrepp för kollegialt lärande, men vi förstod det också som att det är inte så vanligt att man har tid eller möjlighet att hinna liksom att diskutera varandra, att reflektera tillsammans i lärarlagen. Men för att det ska finnas en kvalitet i de här metoderna så behöver man ju också lyfta det till kollegiet, att det är fler som behöver vara involverade, att det inte blir ett isolerat projekt.
Och då behöver man liksom på skolan också jobba med kollegialt lärande, att man tillsammans utvecklade metoder. Och det kunde vara tvärsektionellt och man kunde jobba med andra som kanske inte var direkt inkopplade i FAM. Men på någon skola så utvecklar man en metodgrupp med vissa lärare. Och då handlar det egentligen om att ha möjlighet att utbyta erfarenheter med varandra och lära tillsammans och ha tid att reflektera tillsammans. Och då bygga in det i det här kvalitetshjulet. Så att det är liksom föreningsteorin, kvalitetshjulet och som blir då en vetenskaplig grund för prövad och beprövad erfarenhet. Men också berättelserna som blev en viktig del i det här. Att om man ska då svara på hur blev det, då kan man ju hämta information från de här berättelserna som man fick lära sig kring hur man liksom kan arbeta med utifrån Roy Tysons arbete. Så att allting liksom gick in i varandra och då blev det någon form av kvalitetssäkring och den här modellen för metodutveckling helt enkelt på ett systematiskt sätt. Det låter väldigt... Jag hoppas att det var tydligt, det kanske var lite... Det är mycket på kort tid, men som sagt, det finns ju all den här litteraturen att fördjupa sig för att lära sig mer. Helt snart, så att då kan man liksom fördjupa sig det. Precis. Men vi ska faktiskt gå nu till Mia då och se, har det kommit in några tittarfrågor specifikt till dig? Vi ska se om vi får kontakt. Hej Tor. Hallå. Jag sitter här med Lena också. Vi har fått en fråga, men vi tror att det är en fråga till Ellen faktiskt. Vi håller på den tills Ellen kommer in från en av skolorna. Lena kommer också svara lite på den skriftligt här alldeles strax. Okej, ja. Men det kanske är lämpligt därför att då är vi ju framme vid programpunkten alldeles strax här. Paus. Ja, jag hör inte vad ni säger så jag vet inte om det kom in. Jag vill också höra. Jag ska berätta det för dig nu. Ja, förlåt. Ja, naturligtvis. Ja, det är mycket med de olika ljudkällorna och bildkällorna och allt vad det är. Men vi gör det här tillsammans och vi klarar oss. Alla var så imponerade av det du sa och det var så tydligt och klockrent. Så att det fanns ingen tittarfråga just nu. Nej. Och det betyder, kära vänner, att vi då tar en liten paus här nu och liksom... Ja, de pratar fortfarande där, då måste jag ha den i örat. Ja. Ja, vad vill ni? Det kom en klockren fråga här till en utvärderare precis nu. Nu kom det en fråga, ja. Det är Therese Uppman som undrar, är det skillnad att utvärdera utbildning från andra sammanhang? Jag tänker kanske just folkhögskola kontra andra skolformer. Frågan lyder då, är det skillnad på att utvärdera folkhögskola kontra andra utbildningsformer? Till viss del. Andra utbildningsformer kanske har mer ett styrt system där man liksom... Som nu inom ramen för det här projektet så utvecklades ju planerna, alltså studieplaneringsunderlaget. Och på andra skolor så kanske man måste förhålla sig mer till Skolverkets riktlinjer. Det beror på också om det är liksom organisationen, hur den ser ut inom ramen för liksom friskolan och kommunalskolan. Här tycker jag att det var viktigt att kunna utvärdera en folkhögskola utifrån det folkhögskolemässiga. Det handlade ju inte alltid om att uppfinna något nytt, utan det handlade om att titta på det man faktiskt gör som är väldigt bra för en målgrupp. Och det vill jag också bara förmedla här innan jag avslutar, att projektet landade ju faktiskt att utveckla en metod eller modell för att arbeta agilt, att organiskt, att skolornas verksamheter utvecklades. Att man står bättre rustad för nya målgrupper som skulle komma. Och det ser vi i världen nu. Alltså under projektets gång så var det faktiskt så att gränserna stängdes, det kom inte in från nyanlända. De som fanns blev ju äldre och kunde då inte vara med i projektet för den här 25-årsgräns. Men projektet hade ju ändå utvecklat arbetet som bygger på hur man liksom kan jobba inkluderande och skapa delaktighet och se till att med pedagogiska verktyg bidra till en utveckling för de individer som behöver det mest. Och nu står vi inför en annan kris. Nu har vi liksom ett krig runt hörnet och då kommer det liksom nya personer. Och då är liksom de här skolorna och de här metoderna allra högst relevanta igen. Så det är liksom det viktigaste i det här. Och det var det vi försökte följa i det här folkhögskolemässiga. Så att man inte har fast
ram för att så här ska det vara och så här ska det se ut. Som det kan vara lite i andra skolor. Men just att kunna docka in i den värdegrunden var också viktigt ur ett utvärderingsperspektiv. Så att man inte kommer utifrån och med rutor och linjer och skapar någon form av utvärderingsmonster. Utan att skapa liksom underlag som ger nytta helt enkelt. Mm. Tusen tack för alla dina otroliga svar. Kära deltagare, det är dags för nästa medverkande som vi redan har hört i alla fall nämnas i tidigare anförande av tidigare panelister. Det ska handla nu om berättelser, om kraften i historier och hur det har spelat in i arbetet med FAM-projektet. Så välkommen till den här scenen som vi kallar det idag, Rui Tyson. Tack så jättemycket. Och du är doktor i pedagogik vid Stockholms universitet. Så berätta för oss, vad gör en sån? Hur ser dina dagar ut? Ja, det är väl egentligen inte så långt ifrån hur dagarna ser ut för vilken lärare som helst. Man undervisar fast på universitetet och sen bedriver jag en del forskning och annat skrivande och läsande. Liksom. Mm. Och kan du också berätta då lite om hur du blev så fascinerad av berättelser, av narrativ? Alltså, varför är det intressant i ditt liv? Lite olika skäl. En tråd till det är nog helt enkelt att jag har läst en del kurser om livsberättelser och var tvungen att skriva min egen i det sammanhanget. Jag tyckte det var så intressant liksom, att få bearbeta det egna livet på det sättet. Och sen har jag också en bakgrund som bokbindare och har liksom alltid haft ett intresse för praktisk kunskap. Och jag minns ju själv liksom när jag gick min lärlingsutbildning att mycket av det som fastnade mest, det var ju berättelserna som min mästare berättade från sin egen lärlingstid och sånt där, för att förmedla kunskap om olika helt praktiska saker som hur man skulle göra för att lägga varmlim i blöt och så. Mm. Häftigt. I FAM-projektet så har du propagerat för berättelsernas roll som förmedlare av praktisk kunskap och pedagogisk fantasi. Berätta lite mer om det. Hur kan berättelser, hur kan de göra liksom allt det där? Mm. Om jag ska fatta mig väldigt kort så skulle jag säga att det ena är det som jag precis nämnde, att man kan förmedla jättemycket praktisk kunskap i berättelseform. Och då så här helt enkla saker som typ att man ska akta sig för elden. Det är såklart normalt sett sådana grejer är lika lätta att bara säga. Men lite mer komplicerade saker där man verkligen behöver stöd för minnet. Där fungerar berättelsen oerhört liksom effektivt just för att ge minnet det stödet. Och vi kommer ju komma till det. Men just bildningsorienterade kunskapsformer och liksom där det handlar om att beskriva undervisning som har mycket av den typen av kvaliteter, där är berättelserna nästan det enda sättet skulle jag dessutom säga. Och det andra är det som du sa med pedagogisk fantasi och så, att berättelsen har också den fördelen att den liksom står mitt emellan det här helt konkreta som man gör och det här helt abstrakta som aktar i för elden eller någonting annat. Och förmedla liksom mellan de två, för i allmänhet så är det inte så himla enkelt att veta hur ska jag göra i den här konkreta situationen med just de här deltagarna och så vidare. Och då behöver jag använda pedagogisk fantasi för att som lärare verkligen komma på hur ska jag göra. Alltså läraryrket är i den bemärkelsen väldigt kreativt. Och berättelsen kräver i sig fantasi för att formulera och sporrar också fantasin hos den som tar del av den i bästa fall. Det är ju förstås så att inte alla sparas av alla berättelser, utan sen är det så att man går igång på vissa berättelser precis som man går igång på vissa böcker. Mm, mm. Men ja, det är väl kanske en snabb redovisning av det. Mm. Men jag förstår ju resonemanget om att en berättelse liksom rymmer förmågan att förmedla mer än fakta. Det vill säga att genom att lyssna på andra, som du är inne på också, så kan vi förstå människan, alltså individen i ett sammanhang. Och jag förstår att berättelsen är liksom mer personlig, att den kan ge ett skeende, mer syfte, kanske mer liv. Och jag förstår också att även när vi redovisar eller sammanfattar så finns det en anledning att inkludera berättelser. Eftersom jag inbillar mig att den mänskliga hjärnan liksom kan förstå och följa en berättelse
bättre än bara resonemang och fakta. Men för att vi verkligen ska vara on the same page här nu då, i det fortsatta samtalet, så måste jag fråga, kan du beskriva vad det är som faktiskt definierar en berättelse? Alltså vilka komponenter måste finnas med för att det ska bli en berättelse? Ja, alltså i grund och botten så behöver man på något sätt skildra ett händelseförlopp. Du behöver ha någon sorts inledning, en mitt och ett avslut. Det berättelse har på det sättet liksom en dramaturgi som är... Alltså nu finns det förstås massa undantag, särskilt när man pratar om litterära berättelser, men om man pratar om den här typen av kunskapsförmedlande berättelser skulle jag säga att det är det som är avgörande. Att man försöker ligga ganska nära vad som har hänt, ganska försöker ta med dialoger som man har haft och sånt där, och samtidigt väljer ut de delarna i händelseförloppet som är relevanta för vad man vill förmedla. Mm. Gjorde det begripligt liksom vad berättelser? Det tycker jag. Ja. Det var väldigt konkret. Ja. I ditt kapitel då, i Fannhamn-boken, så skriver du om bildningsbegreppet. Du för ett resonemang om vad bildning egentligen är. Och du hittar också en ingång som gör gällande då att bildning i grunden är en intim biografisk process. Vad menar du med det? Ja, jag menar helt enkelt att frånsett all bildningsfilosofi som finns så har bildningsprocesser det gemensamt att de på ett eller annat sätt, på ett område eller vad man ska säga, handlar om en ovanligt meningsfull erfarenhet för en enskilda eller för en grupp. Det är det jag menar med att någonting är intimt biografiskt, att man kan inte riktigt särskilja bildningsprocesser från den egna personliga utvecklingen. Det är liksom det som gör att det på något sätt upplevs som en bildande process. Att plötsligt händer något med mig som var ovanligt berikande, ovanligt lärorikt, gav mig en aha-upplevelse, gav mig en djupare känsla av meningsfullhet. Det är alla sådana där ord som på ett eller annat sätt uppmärksammar att här har det skett något för mig som har varit avgörande. Och det är det jag menar. Liksom. Och då är det också lätt, då är det bara att tänka på vad var ovanligt meningsfullt i det som jag genomgick i ett sammanhang, i en undervisningssituation eller på folkhögskolan som helhet. Och varje gång jag pekar på det så pekar jag liksom på de bildningserfarenheterna som jag har haft. Givetvis är det så att man har mycket mer än det som är bildningserfarenheter som man kanske inte kan sätta ord på överhuvudtaget. Man kanske inte kommer ihåg det. Det är en massa sådana grejer som spelar med. Så att det här är ju inte det enda sättet. Men det är definitivt ett av de som verkligen lyfter fram mycket utav det som sker när man har upplever bildningserfarenheter. Så då har vi lite olika komponenter. Vi har berättelserna, vi har bildningen. Men en annan sak som du och jag pratade om, minns jag, inför det här samtalet, det var folkhögskolans särart. Det vill säga hur folkhögskolans pedagogik är unik. Va? Så att, vad är det som är så speciellt, tycker du, med folkhögskolans bildning då? Ja, det är ju... Jag skulle säga de berättelserna som jag har tagit del av i FAM-projektet, det är förhållandevis många som just uppehåller sig vid de enskilda deltagarnas utvecklingsprocesser. Och det föreställer jag mig är en väldigt utpräglad del av folkbildningsrörelsens särart. Alltså inte så att inga andra utbildningsformer sysslar med det överhuvudtaget, men det kommer liksom fram i folkbildningssammanhang på ett sätt som jag tror är väldigt typiskt. Jag tänker att det skulle vara ett intressant forskningsprojekt i sig att jämföra vilken sorts bildningsberättelser som berättas utav gymnasieelever, utav folkbildningsdeltagare och vet jag någon tredje liksom grupp för att se just, för det är klart att bildningsprocesser utspelas i all utbildning. Och jag vet helt enkelt inte, jag tror inte någon vet på det sättet hur de här olika områdena skiljer sig åt. Men det är oerhört intressant vad som premieras i folkbildningssammanhang där man verkligen är angelägen om just den här meningsfullheten. Det tycker jag är helt entydigt och oerhört fint. Någonting som jag tycker man ska vara både stolt över och verkligen framhäva så mycket som det bara går. För det är ju, jag vet inte om jag uttryckte det tillräckligt tydligt, men det är just den här meningsfullheten som är åtminstone i ett perspektiv bildningsprocessernas kärna. Och att man lägger så stor tonvikt vid det i folkbildningssammanhang är liksom verkligen avgörande.
Och det är också det som gör att man behöver fånga det i berättelse. Hur ska man berätta om en människas erfarenhet av mening på något annat sätt än narrativt? Jag kan inte föreställa mig att det går på ett bra sätt. Jag känner så här, mindblown, det är så mycket och så häftigt. Men i din avslutning i metodhandboken så skriver du så här: skulle jag beskriva den bildningsorienterade pedagogikens djupare insats så skulle jag kalla den för en biografisk läkekonst. Så det är ytterligare en sån här formulering som jag blir så fascinerad av. Och jag tycker det låter som poesi lite grann. Biografisk läkekonst. Ett sätt att hela sig själv genom berättelser, bildning, genom att växa då helt enkelt. Kan du berätta lite mer om det här, eller är det poesi, eller vad menas? Hur lång tid har vi här? Nej, men jag har ju också ett exempel från FAM-projektet som jag brukar ta, som jag lyfter nästan varje gång jag föreläser, för att jag tycker det är så oerhört liksom urpregnant i sin karaktär, som säger att mycket om det här som handlar om just eller beskriver ett arbete som man gjorde på en av folkhögskolorna med att läsa Mina drömmars stad, en lättläst version, tillsammans med deltagarna, och hur de liksom greps av den här berättelsen och såg massa paralleller till sina egna liv. Nu förkortar jag det här väldigt mycket, men, och då berättar en av dem hur liksom meningsfullt det där blev, därför att det gav honom hjälp att i sitt eget berättande, i sitt eget dagbokskrivande, hitta ord för det egna livet och den egna utvecklingen. Så liksom reflektionsprocessen blir dubbel där. Mm. Och genom att han fick det stödet, så märker man liksom att hans eget liv får en större, vad ska man säga, integritet eller koherens. Det här att kunna liksom ge sitt eget liv och sina egna erfarenheter mening på det sättet, som ju inte är så självklart att man kan. Det är väldigt ofta som vi står inför särskilt så här djupt svåra erfarenheter och vet inte hur vi ska förstå dem. Och när det drivs tillräckligt långt så är det ju direkt sjukdomsframkallande. När livet liksom faller isär och bara blir kaotiskt och ohanterligt och obegripligt till slut. Så kapaciteten att berätta om sitt eget liv är i den bemärkelsen verkligen också en läkedomsprocess. Mm. Alltså verkligen bokstavligt. Och där finns det ju dessutom ganska fina forskningsarbeten som har gjorts just runt omkring den narrativets möjlighet att bidra till läkedom i medicinska sammanhang. Men jag tänker att det är just det som lärare erbjuder deltagare och elever kanske när undervisning blir som bäst. Att man får den här koherensen för sitt eget liv som gör att man liksom bli fri från den stressen som det annars innebär att inte förstå varför livet överhuvudtaget, vad det har för mening. Det är otroligt plågsamt för människor att uppleva livet som meningslöst. Kort, vad var det roligaste som hände under arbetet med FAM-projektet, eller kanske ditt liksom bästa minne? Jag vet inte om jag har något enskilt minne som har fastnat så där. Jag tycker det var så roligt från början till slut och har fått ynnesten att få delta i ett sånt här fint projekt. Alltså jag känner mig verkligen tacksam för att ha fått frågan och att sen ha fått fortsätta, liksom inte bara hålla en kort föreläsning för de olika deltagande verksamheterna, utan också vara med och konsultera. Det har varit så berikande för mig. Och alla de här berättelserna jag har fått ta del av har ju också expanderat mina horisonter för vad man kan göra i undervisning och sånt där. Jag är ju full av beundran för de lärare som har jobbat i det här projektet och vad de faktiskt åstadkommer. Så det försöker jag ge uttryck för varje tillfälle jag får, för det är verkligen det är en sån fint arbete som har gjorts. Jag blir superpeppad av att lyssna på dig. Men nu så ska vi då lyssna in cyberrymden igen och se hur det ekar där. Mia, har vi dig med oss? Absolut. Och nu känns det som att frågorna är på gång. All right. Det är en fråga som vi tror att Roy kan svara på, absolut. Och det är från Charlotte Fällman Gleisner, som undrar hur bildningsberättelsen har tagits emot av deltagargrupperna och kanske också personalgruppen
i projektet. Okej. Ska vi se om jag kommer ihåg det här nu. Hur har bildningsresan tagits emot av deltagare och personal? Var det så? Ja, bildningsberättelsen. Bildningsberättelsen, förlåt. Ja. Om du kan få en sån här av mig om du vill. Mm. Mm. Nu är det... Jag är ju dubbelvaccinerad och trippel. Vad tror du? Ja. Men hur har bildningsberättelserna tagits emot av deltagare och personal? Är det frågan? Mm. Yes. Ja, ungefär. Ja, deltagarna har jag ingen aning om. Det, jag är inte så nära verksamheterna. Jag kan svara på det. Jag tänker väl, eller går runt och inbillar mig att det här arbetet med bildningsberättelser har varit väldigt berikande för lärarna på de olika verksamheterna. Annars så skulle de rimligtvis inte ha bett mig också komma och jobba lite mer ingående kring den typen av frågor på de olika verksamheterna. Jag har inte kunnat följa upp hur det arbetet har gått vidare och i vilken utsträckning det har gått vidare. Så det är ju förstås någonting som jag hoppas att jag kommer att få lite feedback om så småningom från verksamheterna. Men det återstår att se. Mm. Vi blir oss in här och ser om vi hade fler frågor. Ja, vi låter Lena. Hej, jag kan kommentera föregående fråga kort också som projektledare. Ulf och jag, vi upplevde verkligen att det här att jobba med berättelser som kom mitt i projektet med hjälp av dig, Roy, att det gav jättemycket energi i projektet. Och det var ju det, lite frågan. Alltså det, vi kom åt nerven, tror jag, folkhögskolans särart. Man lägga till det. Ja, sen har vi en fråga som vi tror kanske att lärarna som vi kommer få träffa snart också kommer kunna fundera kring. Men vi kan skicka den här också. Finns det en risk att man kan väcka minnen och trauman i sin undervisning när det handlar om berättande? Om man jobbar med en viss målgrupp kanske. Är det motiverat att fundera kring det? Är det så, och det var Maria som undrade det, och så var det Anette Lidén i Sigtuna, jag skickar med den också, Sigtuna folkhögskola, som undrar om de icke-utrikesfödda folkhögskoledeltagarna har fått tagit del av de här bildningsberättelserna, och på vilket sätt i så fall. Och det är möjligt att det också kan också besvaras av lärarna i nästa. Du får tacka de här frågorna som du känner. Ja. Precis, den sistnämnda frågan skickar jag vidare till lärarna, definitivt. Det har jag inte heller någon koll på. Men när det gäller den första så är det klart, det finns ju ingen undervisning som inte är riskabel, skulle jag vilja understryka. För vi ingriper alltid en människas liv på det ena eller andra sättet när vi undervisar. Att undervisa någon på en körskola är riskabelt, fast på ett helt annat sätt än om jag undervisar och ber människor berätta. Men hur jag vrider och vänder på det, så finns det en risk. Om jag ska lära någon matematik så vet vi alla vilken enorm risk vi får med oss eller har med oss i det. Därför att efter 5 år i grundskolan så tycker en väsentlig andel av eleverna att de är fullständigt hopplösa matematiker. Och det måste ju anses vara att den risken dessutom har visat sig vara högst eller reell. Men jag håller med. Alltså det, man måste ju tänka på när man ger den här typen av uppgifter, om man ber människor berätta, vem som berättar om vad, hur, när, vilket sammanhang. Läraren måste ju hela tiden vara medveten om sin kontext. Om jag går in i ett sammanhang där jag inte känner människor och inte har någon aning om vad de har för bakgrund och eventuellt bagage och sånt där, så ber jag nästan alltid dem att berätta om någonting ovanligt positivt. Någonting som har varit särskilt berikande, som har gjort dem särskilt lyckliga eller som känns ovanligt meningsfullt och så. Just därför, inte bara förstås, men inte minst därför att jag tycker att man tar en enorm risk om man ber människor börja berätta om problem och svårigheter när man inte har någon aning om vad de har för kapacitet att härbärgera dem. Särskilt när det rör sig om elever och deltagare i utbildning och sånt där, som ofta inte ens är där frivilligt utan är där därför att de måste. Ju mer det finns liksom en ofrihet inbyggd också i kontexten, desto mer känslig måste man vara för det.
tycker jag. Ja, det går att säga väldigt mycket mer om den här frågan och också andra risker som finns med berättande som jag har tagit upp i metodboken till exempel i andra sammanhang där jag har skrivit om det. För ingenting är förstås odelat positivt och alltid bra. Mm. Och i vissa sammanhang är det givetvis så att berättandet faktiskt inte fyller en bra funktion utan man behöver arbeta med andra saker. Det är inte alltid och i alla sammanhang som det är bra att berätta. Det får bli på något sätt slutordet för det här segmentet och jag måste be dig att lämna över e-podden. Ja, absolut. Den behöver jag inte. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. För de här väldigt spännande insikterna och som jag gillar lite poesi också i det hela. Du får uppdrag att skicka in nästa gäng. Yes, det ska jag göra. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Och nu då, kära vänner, så har vi pratat massor om modeller och teorier och pedagogik. Och det är härligt, och vi kanske kommer göra det ännu mer om en liten stund. Men i alla fall, jag är sugen på lite praktik. Jag skulle vilja veta hur det känns och ser ut i ett faktiskt klassrum. Och för att ta med oss till ett sånt, i alla fall i fantasin då, så kommer nu våra avslutande två gäster som båda är delprojektledare för FAM och faktiska livslevande folkhögskolelärare. Från Hagabergs folkhögskola välkomnar vi Ellen Brink. Tack. Och från Dalslands folkhögskola säger vi hej till Anna-Lena Öhman. Tack. Så, ni ska vara varmt välkomna hit. Många av er som tittar här nu då vet säkert svaret, men jag skulle ändå vilja veta hur är det att vara lärare för nyanlända? Alltså, vilka är utmaningarna och kanske också vad är extra roligt? Ska jag börja? Ja. På ett sätt så skiljer det sig inte åt gentemot andra deltagargrupper. Apropå folkhögskolans särart så ska vi alltid möta deltagarna när de är och alla deltagare har alltid olika livserfarenheter och berättelser och förutsättningar med sig. Vi har många med särskilda behov och diagnoser, dåligt självförtroende gällande annan skolbakgrund. Och det är inget som skiljer åt egentligen från den här gruppen. Så utmaningarna är lika på ett sätt. Sen för vår del på Hagaberg har en stor utmaning varit att gruppen nyanlända inte är homogen. Utan där i den gruppen har det spretat ganska mycket gällande till exempel utbildningsbakgrund. Vi har deltagare som har gått kanske ett år i skolan i sitt hemland. Mm. Och sen har de jobbat barnarbete sedan de var 7-8 år gamla. Vilket gör att de inte kan begrepp och så ens på sitt eget språk. Medan andra har gått i kanske 8 år i skolan och så vidare. Så det har varit utmaningen. Att hur får vi ihop en grupp med så olika förutsättningar? Samtidigt att språket är ju det vi behöver jobba jättemycket med. Men det som är positivt med FAM-projektet är att det visar att det går att komma på metoder och arbetssätt att inkludera de här personerna och göra en lyckad studieresa. Mm. Men det jag skulle påstå att vi har helt omöjliga politiska beslut att hantera, att kompensera. Jag tänker gymnasielagen till exempel. Mm. Människor som liksom har på liv och död, du måste klara de här behörigheterna och sen få ett jobb för att överhuvudtaget få stanna. Och att då stå och försöka bli inspirerad till svensk historia eller andra frågor är ju en utmaning. Du nickar, du håller med. Vill du också lägga till? Jag tycker att du och jag uttrycker det jag upplever hos oss också på Dalslands folkhögskola. Det är absolut den här liksom delen också av problematiken runt gymnasielagen, deras osäkerhet om de får stanna eller inte. Mm. Och också deras bakgrund, det de har med sig jämfört med våra andra deltagare. Det blir som oerhört diskrepans mellan olika människor. Och hos oss har vi ofta blandade grupper. Dock inte när det gäller språkundervisningen. Så där har vi mer enhet i grupp. Men ändå så är ju den, precis som du säger, väldigt brokig. Va? Mm. Och vissa har permanent uppehållstillstånd och vissa har tillfälliga. Livssituationen är omöjlig på många sätt. Så vad säger man till någon som inte har någonstans att bo nästa natt? Precis. Liksom? Mm. Vi till och med letar lägenheter som pedagoger. Absolut.
I metodhandboken då så finns en del om studiestöd och deltagarstöd som härstammar från Hågaberg. Och det handlar om att så tidigt som möjligt identifiera behov av särskilt stöd enskilt och i grupp. Och det kan göras på en rad olika sätt som också presenteras i boken. Men kan ni berätta lite mer om det här? Hur går det till? Ja, alltså en utmaning med gruppen nyanlända är just hur ska vi inkludera den med majoritetsgruppen? Så att vi inte skapar vi och dem, eller att de behöver vara i en egen klass hela tiden. Och när man gör det med en grupp som har lägre status så riskerar det alltid att skapa konflikter eller att de blir ännu mer utanför än vad de redan är. Så inkludering med majoritetsgruppen och med svenskfödda deltagare är centralt. Och samtidigt har vi märkt att det ibland med välvilja kan leda till ännu värre exkludering. För sitter man som nyanländ i en grupp med svenskfödda och inte förstår och inte hänger med och ingen pratar med en, så blir den känslan av utanförskap starkare än om man kanske redan från början är i en egen grupp. Så vi har försökt testa olika metoder för att balansera detta. Och en sån är det här med förberedande studiestuga som har varit väldigt framgångsrikt för oss. Och det handlar om att tillåta då, oavsett nästan svensk nivå, hur bra svenska man pratar, att få som nyanländ deltagare testa på att läsa ett ämne på gymnasienivå med svenskfödda deltagare. Det kan vara naturkunskap eller historia och så vidare. Men för att då hänga med och kunna vara delaktig på samma sätt så har vi en studiestuga innan den vanliga lektionen. Med en lärare som tillsammans med till exempel då naturläraren har gått igenom upplägget. Vad kommer på lektionen? Vilka begrepp kommer jag få höra? Hur ser bildspelet ut? Vilka uppgifter kommer jag få göra? Vilket också har skapat en möjlighet för kollegialt lärande mellan naturläraren i det fallet och den som har studiestödet, som har varit väldigt givande för dem. Och så har de kunnat sitta dagen innan och prata och diskutera öppet. Och sen då på den riktiga lektionen dagen efter så har det visat sig att de har kunnat vara mycket mer delaktiga. Så vi har liksom jämnat ut den här tröskeln. Så förutsättningarna är mer lika mellan de svenskfödda och de nyanlända. Och har fått väldigt goda resultat. Och jag tror framförallt det här med att jobba innan misslyckandet så att säga har skett. För det drabbar ju självförtroendet naturligtvis, att vara med och känna att man inte hänger med och inte vågar ställa frågor. Och att vi oftast kommer ju efteråt med studiestöd. Mm. Att istället jobba innan, att det har varit liksom, det är lyckosamma. Både när det gäller behörigheter, alla de har blivit godkända, men också utifrån det Rui pratade om, det här med bildningsresan. Att de har kunnat hitta sin egen bildning där. Utifrån att få mer tid och verkligen förstå ämnen på riktigt. Kunna koppla historia kanske till sitt hemland och så vidare. Så det har funnits otroligt många vinster med det. Och vi har fortsatt med den metoden efter det. Och metoder, det finns ju gott om i det här projektet och i metodhandboken. En annan som kommer från Dalsland. Det handlar om att använda promenader som metod för lärande. Vad är det som händer där när ni går ut och går? Alltså när man är ute och går så rör man ju på sig, och det är ju bevisligen ett bra sätt också att föra ett samtal som blir mer avslappnat. Det finns sällan så bra samtal, tänker jag, när jag tänker tillbaka, som de jag har haft. Och framförallt tror jag med våra nyanlända, när man ganska liksom, det är avväpnat, det liksom ställer inga krav. Man behöver liksom inte prestera, utan det kommer många bra möten som man sen också kan bygga vidare på i de relationer man har i studiemiljön sen. Som man kan dra oerhört mycket bra alltså förtroende för varandra ur. Det låter som att det också kan vara användbart exempelvis vid psykiatriska funktionsnedsättningar. Jag tänker på, jag själv har lite sådant, att liksom kunna göra något annat samtidigt, att inte alltid behöva titta liksom, och att kunna röra sig. Kanske till och med något vi kan testa här och nu, va? Man liksom försöker komma igång lite så här. Men många lärare på folkhögskola upplever kanske då att mycket i arbetet är
isolerat, att en verkar liksom i sin egen lilla bubbla. Men FAMP-projektet lyfter fram värdet av, som vi har hört här tidigare också, och som du nämnde, kollegialt lärande. Och det finns metoder för det även i boken. Vad betyder, och jag tycker det är svårt att uttala, men jag ska försöka igen, vad betyder kollegialt lärande för er och hur skapar ni det i er vardag? För när du berättade om den metoden, när ni lägger extra tid och preppar liksom deltagarna innan de har den ordinarie lektionstillfället. Jag har ju läst den här under FAMP-projektets gång. För det var det vi gjorde också. Vi läste varandras och vi kunde inspireras av det. Och vi kunde också liksom känna, det här vill jag prova. Och just den här metoden som du berättade om. Den, när jag läste den, tänkte jag, åh vad bra, det här ska vi prova. Vi gör det utifrån vår situation hos oss. Och har nu då börjat fundera på hur vi kan liksom få in det på ett bra och naturligt sätt på det vis vi arbetar på Dalslands folkhögskola. Mm. Och det var ju liksom, det hade jag ju aldrig fått reda på om det inte var för att vi delade de här metoderna i FAMP-projektet. Mm. Mm. Och det vill man ju fortsätta också. Precis, och jag tänker att det kräver lite olika saker. Det kräver dels tid, vilket vi verkligen har märkt, att tid för reflektion, både själv men tillsammans. Och det kan vara svårt att kräva det i en verksamhet som behöver resurser till att släcka bränder. Att säga att vi skulle behöva 3 timmar och sitta och reflektera. Så. Men det är där de absolut bästa metoderna har kommit fram. Mm. I att få den stunden och friheten att tänka så kreativt. Roy nämnde att läraryrket är kreativt. Och för det behövs det ju tid och utrymme. Men plus att jag tycker vi har haft en väldigt... Det krävs också att man vågar prata med varandra. Att man vågar säga när man misslyckas eller att det här är jättesvårt. Jag får inte igång mina nyanlända i min klass. De blir inte en del av gruppen. Det behöver jag ju erkänna som lärare, att det här misslyckas jag med. Eller jag hittar inte verktygen. Mm. Och att få till den tryggheten, både på skolan då, men med andra skolor, har varit ett framgångsrecept tycker jag i FAM. Mm. Vi har haft det som prestigelöst liksom, samtal. Så det har varit viktigt. Vi har också haft utrymme för att besöka varandra. Ja. Kunna göra studiebesök på andra folkhögskolor. Mm. För det är ju just när man kommer in i verksamheten som man mer kan förstå hur de jobbar där konkret på plats. Va? Yes. Och sen också använt bildningsberättelsen kanske för att dokumentera det. Mm. Och försöka beskriva vad det var man upplevde när man var där. Mm. Som också på något vis ger ytterligare input om man själv vill liksom utveckla och förändra den verksamhet man har till det bättre. Men det måste ha varit då ett senare inslag. Jag tänker att från början här så var det ju pandemi, den var liksom i högsta hugg, eller så att säga, att då kunde ni inte besöka varandra så mycket fysiskt. Den kom, pandemin kom något år mitt i jorden. För vi hade på vår skola tagit tillfället i akt att åka till Sundsvall och besöka en folkhögskola där. Så vi satt faktiskt på tåget på väg hem när rapporterna började på allvar komma. Mm. Så jag kommer aldrig glömma det. Men vi fick sen möjlighet att åka ner också från Dalsland till Eslöv och intervjua och titta hur man jobbade där med individuella studieplaner, studiestöd. Och vi fick väldigt mycket liksom, inspiration att börja jobba själva på skolan hos oss. Mm. Nej, precis. Och sen har vi jobbat digitalt då. Vi också med våra möten. Mm. Varannan vecka har vi haft möten under hela projekttiden då. Alla skolor. Mm. Och ringt varandra och mejlat och sådär. Men att det har funnits en öppenhet hela tiden från alla. Det har varit viktigt. Det var ju vilken utmaning att utveckla hela den här, att få det att funka digitalt. Mm. Så det blev en del av FAM också. Mm. Apropå att få saker att funka digitalt. Vi tar och går där till vår cyberstudio, som jag kallar det för, och ser om vi har fått in några frågor. Ja, men hej. Ja, det finns frågor. Dels några
som dök upp förut när Rui pratade och så några som har dykt upp nu. En ordningsfråga då, kan vi liksom ge frågorna till specifik person? Ja, det kan vi göra. Så ni kan ju hålla den här lite mot örat om ni tycker att det är äckligt. Ja. Så ska vi se vem vi börjar med. Vi kan börja med Anna-Lena. Anna-Lena, då får du liksom... Ja, och då handlade det just om det här med berättelse. Det fanns ju en fråga där, flera frågor som rörde berättelser. Och dels handlade det om hur bildningsberättelserna har tagits emot av just deltagargrupperna. Och så fanns ju den här frågan om hur man hanterar att berättelser också kan väcka en del svåra minnen av trauman. Och så fanns det ytterligare en fråga som handlade om hur... Om det har varit så att icke-utrikesfödda folkhögskoledeltagare fått ta del av bildningsberättelser på olika sätt. Och hur i så fall? Så flera aspekter av det här med berättelsens betydelse för deltagarna själva. Ja, alltså... Jag tänker att vi har frågat deltagarna innan vi har lämnat dem vidare, eller vi har också gett dem möjligheten att välja om de vill läsa upp dem eller inte. Och vi gjorde mycket så som Rui också sa, att vi var noga med att poängtera att det skulle vara en positiv upplevelse av ett tillfälle som har varit särskilt meningsfullt. Där man känner att man har liksom bildat sig, lärt sig mycket. Och det blev väldigt varierande berättelser. Jag tänker särskilt på en grupp som läste svenska SFI på en grundläggande nivå. Sen har jag också använt berättelsen när vi hade kursstart senast. Så vi har fortsatt att använda det i våra mentorsgrupper. Och i våra mentorsgrupper på... motsvarande gymnasienivå så har vi blandade grupper. Vi delar inte upp deltagarna i mentorsgrupperna. Och där har det varit väldigt varierat. Jag har fått faktiskt en hel del väldigt starka upplevelser tillbaka. Men de har vi hållit. Vi har frågat om man vill dela med sig. Annars har vi hållit dem mer privat liksom, mellan mentor och deltagare. Så man får ju naturligtvis hantera det. Varsamt, tänker jag. Jag funderar också på att göra om det nu när vi lämnar oss slutet av terminen. Jag blev lite inspirerad där. Var det svar på frågan? Det tycker jag. Vi får se vad Mia säger här. Absolut. Vi har en liten kompletterande fråga till Anna. Sen har vi några till Ellen. Ska vi ta Anna direkt som har öron stäckande i örat? Vi får berätta det själv nu att din tur kommer. Men du får fantisera kring vad vi pratar om så länge. Yes. Ja, då är det någon som är nyfiken, Claudine, om vilka ämnen till exempel som man kan behandla när man är ute på promenad. Ja, jag har fått deras, ibland kan man till och med få så... svåra trauman i hemlandet som dyker upp när man är ute och vandrar. Eller oro för familjen som är någon annanstans hemma eller så. Men också faktiskt vad man tänker göra framåt i framtiden. Så det, allt mellan himmel och jord skulle jag vilja säga dyker upp där. Det som känns angeläget för deltagare. Samtidigt som jag kanske har haft geografilektioner och varit ute och gått på älvmoräner. Eller så. Nu tycker jag det är hög tid att vi byter propp. Och ser om det finns fler frågor. Ja, det är lite olika karaktär. Det är några frågor som rör just det här kollegiala lärandet. En aspekt av det har Maria, att kan det vara så att kollegiet har så otroligt skilt synsätt på vilken pedagogik och hur man ska använda de olika grupper?
Och hur kan man inkludera kollegor som kanske har en annan bild av hur man jobbar med den här typen av målgrupper på folkhögskola? Och så är det Anette igen, Lydén från Sigtuna folkhögskola, som undrar om ni har kunnat fortsätta med den här extra tiden som behövs efter projektet med det kollegiala lärandet? Yes, jättebra frågor som jag känner igen väl. Och har man jobbat på folkhögskola som lärare så vet man att det finns starka karaktärer med väldigt tydliga skillnader kanske i hur man tycker pedagogiken ska se ut eller med vissa grupper. Och det är också det som är det spännande och dynamiska. Och framförallt i det här med att bemöta nyanlända, där alla lärare behöver ju vara en del av den inkluderande miljön. Inte bara de med kompetens i svenska som andraspråk, utan där behöver alla vara lika involverade i deltagarnas resa för att de ska utveckla språket och känna sig inkluderade. Och där är det klart att där har det funnits vissa diskussioner om hur mycket ska man anpassa sin undervisning till lätt svenska till exempel, eller hur gör jag så att jag blir förstådd för alla och samtidigt inte tappar någon som förstår väldigt mycket redan. Men vi gjorde så att vi tog in en fortbildare, vi anlitade en konsult som var hos oss i ett år nästan och jobbade återkommande med hela kollegiet kring hur man jobbar språkinkluderande, vilket även hoppades vi på skulle få effekter på arbetsmiljön också, för att inkludering, vi mår alla bra av en arbetsplats med inkludering oavsett om det är liksom deltagare, lärare, vi är alla en del av den miljön. Så det gjorde vi, sen finns det mer att jobba med där naturligtvis. Men jag skulle säga att göra det långsiktigt under ett år var väldigt bra. För den förändringen kan behöva komma stegvis. Så att, och att man inte bara gör en inspirationsföreläsning och tror att alla har köpt det. Utan att man behöver jobba och diskutera tillsammans. Och sen den andra frågan, vilken var det, påminn mig i örat. Det handlade om hur man kan fortsätta att skapa tid för att dela kollegialt. Ja, men precis, för den frågan är ju viktig då. Så en sak vi upptäckte i projektet som vi tog med oss sen till allmän kurs, det var att det är väldigt svårt att i en arbetsdag i verksamheten, även om man har en eller två timmars möten, att hitta utrymme i reflektionen, att kunna släppa verksamheten och deltagarna och lektionerna för att hitta en kreativ miljö och diskutera långsiktiga och pedagogiska frågor. Så vi har infört en dag i månaden som vi kallar för utvecklingsdag för kollegorna, medan deltagarna har en självstudiedag där ingen lärare ska behöva dubbelarbeta och ha både lektioner och uppgifter, utan där vi sitter en hel dag och ger tid för reflektion och samtal. Sen hur man löser det rent praktiskt för att ändå tillgodose ramarna för deltagarna och 20 timmar undervisning i veckan, det finns ju olika lösningar på det. Men det går att hitta en sån form, vilket har varit otroligt givande för vårt kollegie, och nu kommer det sprida sig till hela skolan nästa år. Så det behövs skapas tid, det är viktigt att skolledningen förstår det. Man kan inte bara proppa in möten under skoldagarna och tro att det ska finnas ett kreativt utrymme, utan det behövs skapas en ram för det. Men apropå tid så börjar vår tid rinna ut. Jag tackar Mia där och jag tackar er. Och så ska jag nu hålla en liten avslutningsmonolog. Tack så mycket. Tack så mycket. Och jag vill också tacka er för alla frågor som ni skickade in. Och tack för att ni har tittat. Tack till alla medverkande som sagt igen. Vi har hunnit med mycket. Men det finns också mycket som vi inte har hunnit med. FAM-projektet innehåller ju så väldigt, väldigt mycket. Idag har vi fått höra om kraften i berättelser, om möjligheterna när vi jobbar metodiskt och om hur vi kan bli bättre när vi lär av varandra. Och om du vill lära dig ännu mer så ska du besöka Folkbildningsrådets hemsida. folkbildningsradet.se, för där kan du beställa eller ladda ner din egen metodbok och du kan läsa mer om projektet. Så hjälp oss att sprida och dela och utveckla det här. För nu så säger jag då tack så hemskt mycket igen och vi ses på folkhögskolorna.
Tack för att ni har tittat och hej då.